Och det är Kronor och miljoner och Jens B här såklart. Välkommen. Tack så mycket. Vi har en liten valspecial på gång här som dansar in. Och jag tänkte, ja men det är ju elefant i rummet. Val 2018 och vi har inget tydligt regeringsalternativ. Mm. Om man börjar liksom så får man ju säga att ja, vem bildar regering är ju frågan som alla ställer sig här just nu. Det här skulle man kunna tro skulle vara lite, liksom, lite marknadsreaktioner på. Men det har faktiskt inte varit någonting nästan. Varför då? Börsen har stått stilla, kronan har liksom inte rört sig. Lite grann så har det att göra med att det här är det nya normala Europa. Alla har svårt att bilda regeringar och få den här sortens valutfall just nu. Tyskland och Italien har ju gjort rubriker i gångna året med precis samma problem. Och lite grann så har marknaden vant sig faktiskt. Mm. Men tror du att det är en avvaktande reaktion, Jens? Kommer det komma en? Så här, om, håller vi på hur länge som helst med det här? Förr eller senare så börjar marknaden tröttna och tycka att här borde det hända saker. Belgien hade ju en regeringsbildningsprocess 2010 som var 541 dagar. Då blev det marknadsreaktioner. Det är så här, man kan inte hålla på hur länge som helst. Men än så länge så är det också så att man tycker att Sverige har en ganska god ekonomi. Och det gör att vi har råd med lite politisk turbulens, tycker man också. Så att orsaken är också att det var ett väntat resultat. Man såg det här komma. Men jag tänkte att vi ska titta lite grann på vad innebär det här för plånboken, de olika utfallen då liksom som vi får. Om vi börjar med en rödgrön regering, att om man Löfven lyckas sitta kvar in på något sätt och få stöd för det. Men vinner då barnfamiljer, extra familjevecka, man har pratat om att höja barnbidraget ytterligare, de kommer att gå plus på det här. Pensionärerna, lovade sänkt skatt, kommer också gå plus på en rödgrön regering. Men vem är då förlorare? Höginkomsttagare, där har Vänsterpartiet signalerat väldigt tydligt att ja, men det här ska vi finansiera med höjd skatt. Mm. Och höginkomsttagare kommer att vara de som trillar dit på det. Mm. En alliansregering då? Ja, precis. Det är ju det andra alternativet. Arbetande, man har ju pratat om att nu kommer ett sjätte jobbskatteavdrag. Man har ytterligare skattesänkningar. Man vill premiera de som har ett jobb helt enkelt. De kommer att tjäna på en alliansregering. Pensionärerna är även vinnare här också, är mer eller mindre alla har lovat dem sänkt skatt. Så det är någonting som ligger i korten här just nu. Däremot arbetslösa, sänkt tak i A-kassan ligger i korten. Det ska finansiera många av de här andra reformerna. Sjukskrivna, sänkt tak i sjukförsäkringar finns också på kartan här. Så att de är de som kommer att inte göra det lika, få det lika fett i plånboken under en alliansregering. Men sen tänkte jag måste titta på lite grann på det här, det som alla nu spekulerar. Ja, men vad kan man då tänka sig? Så här? Moderaterna, KD och kanske SD i någon form utav. Och de här är ju lite luddigare för här är ju allt uppe för förhandling. Men arbetande kommer att få sänkt skatt där också, det är alla de här partierna. Både KD och SD har tryckt väldigt mycket på att barnfamiljerna vill man ge någonting. Mammapeng har man pratat, barnomsorgspeng. Det skulle nog inte alls vara otroligt i det här regeringsalternativet, att de ser någonting i plånboken. Däremot så är ju invandrare och flyktingar förlorare. SD har ju sagt väldigt mycket att deras reformer ska finansieras med neddragningar där. Så att de kommer ju att märka den här sortens regering väldigt tydligt. Mm. Har du fler konstellationer, Jens? Ja, men vi har ju det här mittenalternativet som är det som alla försöker liksom så här fundera på. Får man det här till stånd? Knepigt ju. Mycket. Men även där har vi ju pensionärerna sänkt skatt kommer man få igenom. Arbetslösa kommer ju inte få de här försämrade villkoren som kanske har dykt upp under andra konstellationer. Sjukskrivna kommer inte heller att se de här försämrade villkoren. Men det är en oklar regeringsbild. Det är svårt att peka ut någon förlorare här lite grann. Och kanske blir det så just där som en del oroar sig lite grann för att det inte blir några tydliga förlorare för att alla ska få igenom sina reformer. Mm. Och då blir det dyrt istället. Mm. Så att vi har en spännande tid framför oss. Men här har vi kanske fått en lite tydligare bild av vad som liksom ligger i plånboken här framöver. Ja, i alla fall. Men det finns inget facit än så länge. Nej. Vi får vänta och se. Det är det enda man kan göra helt enkelt den här tiden. Hörrni, vi ska ta och prata en annan sak här också. Volvos våndor över börsen. Volvo Cars har ju sagt att först ska de till börsen, sen ska de inte till börsen, sen ska de till börsen igen. Varför är det så för? Man kan säga så att mycket handlar om pengar. De vill ha in pengar, men de vill ha max. Och de har ju velat fram och tillbaka, men nu kom här i veckan. Nej, förhållandena är inte riktigt de rätta, är det som man ger besked. Har det någonting här att göra med en viss Trump, eller? Det är han de har skylt på. Jag tror inte att det är hela sanningen. För lite grann tror jag också att det har att göra med att man fick inte riktigt en prislapp man ville. Och jag tänkte vi ska kolla lite grann här nu. Det här är Volvos senaste konceptbil som man hade premiär bara för någon vecka sedan också. Ska vi se, C360 heter den. Som är så här, konceptbil, eldriven, självkörande, man ska kunna sova i den och fälla ner.
Det här är ju sånt där som ett företag gör när de vill liksom trumma upp lite hype kring sig själva. Att kolla, vi är heta, lite spännande, har massa bra idéer. Mm. Underförstått, här vill ni betala massor med pengar. Jag tror inte riktigt Volvo var riktigt så framgångsrika med det som man hade hoppats. För att det har riktigt att de har väl tänkt sig en prislapp på 30 miljarder dollar. Kanske till och med uppemot 40 miljarder dollar. Ja. Det är högt. Om du liksom tittar på Ford, deras marknadsvärde idag är 37 miljarder dollar. Mm. Och de gör oerhört mycket fler bilar än vad Volvo är. Och då har Volvo försökt motivera med att vi kanske är lite mer som Tesla. Vi är lite, som där, lite så där edgy, smart teknik och sånt där. Tesla värderas ut till 48 miljarder dollar, men det är svårt att liksom se att Volvo har kommit hela den vägen. Och där tror jag liksom det stupade lite grann. Men man skulle också säga att Volvo går ju väldigt bra, Volvo Cars, eller hur? Så är det, de har ju haft en fantastisk resa och växt det här bolaget. Man har ju liksom lanserat väldigt många modeller på kort tid. Men man har till exempel ingen renodlad elbil. Ska du motivera en Tesla-värdering, ja då bör du nog ha en elbil i liksom uppstället. Så jag tror så här. Sista ordet är inte sagt. Man kommer att komma tillbaka när man tror att man är närmare den här värderingen. Men just nu fick man inte så mycket betalt som man ville. Och när man har kikat lite på självbilden kanske. Ja, men kanske är det så lite grann också. Ja. För det är ju alltså, det är ju alltid en så här skillnad också. Vad tycker jag att jag är värd och vad tycker omvärlden? Där får man ibland liksom en liten wake-up call ibland också. Det drabbar oss alla. Ja, fortsättning följer. Hörrni, vi ska ta lite frågelåda också. Yes. Jag tyckte det här var en bra också, William som skickade in. Ja, jag vill köpa lägenhet och flytta hemifrån, men har inte sparat några pengar till kontantinsats. Vad ska jag göra då, William? Det här är ju inte något ovanligt problem i storstäderna. Och jag önskar att jag liksom kunde säga, William, gå 20 meter ut i trädgården, 2 meter vänster och gräv så finns skattkistan där. Tyvärr så finns det ju inga quick fixes, men det är liksom ändå så här ett par saker man kan liksom börja med. Börja spara. Okej, även om det känns så här, ja men jag har inte gjort någonting, det kommer ta jättelång tid. Ja men ju före du börjar, desto snabbare kommer du framåt ändå här. Sen så är det också bra att prata med banken, liksom, den här kontantinsatsen. Vad kan man göra här? Vad kräver banken? Det är ganska bra att liksom ändå ha någon slags bild av, ja men vad är det vi liksom har för krav på oss? Vad kan man eventuellt få hjälp med? Eventuellt kan föräldrar kanske hjälpa till med någonting också och då blir det lite lättare. Mm. Men det är alltid bra liksom att ha någon slags koll på liksom vad har vi för slags spelregler här. Sen är det kanske så att man får anpassa förväntningarna här också. Det kanske inte blir en tvåa i Vasastan liksom med takhöjd 4,80. Apropå självbild. Nej, utan det kanske blir en andrahandslägenhet i Akalla till att börja med. Medan man bygger upp det här och sen så kan man röra sig vidare. Men här får man nog anpassa förväntningarna lite grann, tror jag också. 4,80 takhöjd, intressant mått där. Ja, nej, men det är kanske min självbild där, vad jag tycker att jag borde ha helt enkelt. Mary, en försäljare ringer hela tiden och vill sälja en sparprodukt. Jag förstår inte riktigt allt, men det låter bra och han är ihärdig. Ska jag tacka ja till allt detta? Vad tycker ni? Nej. Alltså, det är så här, Mary, hon känner ju på sig det här, liksom, att det här är fel. Börja med att be om skriftligt underlag och få hem det så du kan titta på det här. Och förstår du inte, skriv inte på. Det är så vanligt att man får de här liksom, ja, jag tyckte inte det kändes bra om jag skrev på. Han var så tjatade så oerhört. Och då har man satt sig själv i en dålig sits. Så att, nej, det här är ingen bra grej. Bra frågor tycker jag. Maila in fler på fragajens@tv4.se. Det är alltid kul att få frågor tycker jag. Ja, det är det. Härligt, Jens. Tack snälla Jens.